Och det bästa av allt för mig med att vara adopterad är att jag har fått en småländsk frireligiös släkt. Ja, de är helt fantastiska. Jag har en kusin som på fullaste allvar kan säga om allting att det är Guds mening. Hon sa till mig så här bara, jag försov mig förra veckan men det var Guds mening att jag skulle få sova lite extra. Nej, du glömde ställa klockan, din dumme jävel. Det har liksom inget med Gud att göra överhuvudtaget. Och så var det här somras så sparkade boll med hennes barn ute på tomten. Sparkade vi boll. Så kom hon ut och bara, ni får inte sparka boll här så nära huset. Ni får gå längre bort. Bollen kan hamna i rutan och går den sönder, det fattar ni väl. Man bara, ja, jag tar det lugnt liksom. Så vi går lite längre bort, vi sparkar boll. Vad händer? Jag skjuter såklart bollen rätt i rutan. Bara, det gick i 1000 bitar kan jag säga. Och hon kommer ut bara, det var det här jag sa, det var väl onödigt. När rutan gått sönder, det kostar en massa pengar. Jag bara, ja, jag är hemskt ledsen, men jag trodde det var Guds mening att det här skulle hända. Och hon bara, ja, det är klart att det var Guds mening. Det tänkte jag inte på, det är klart att det var det. Ja, det är bra!